Goodreads Choice Awards 2022 närmar sig och det betyder att det är dags att recensera förra årets vinnare. I år tänkte jag använda mig av en tierlist. Det gör det lite lättare att placera böckerna då jag inte behöver besluta vilken av alla dessa ljumma böcker som hamnar över eller under varandra. Då kör vi! Mysterievinnaren, Det sista han sa av Laura Dave. Det här är en okej mysteriebok, därför hamnar den på C. De flesta skulle kunna säga att det här är en okej bok. Den sticker inte ut särskilt mycket, vilket gör att den kan passa rätt många. Men jag har svårt att se att folk skulle komma ihåg den här boken. Jag glömde bort den rätt snabbt efter att ha läst den. Och hade den fortsatt som den började, då hade den inte ens blivit C. Men den fick upp farten efter ett tag. I början så är huvudpersonen alldeles för passiv. Hon får allting servat eller så snubblar hon över alla ledtrådar. Men när hon väl kommer iväg på den här resan med sin adoptivdotter, då blir det faktiskt väldigt mycket mer intressant. Ja, jag har inte mer att säga här egentligen. Romantikvinnaren Sommarmöten av Emily Henry. Detta är också C. Den utger sig för att vara vänner till älskare. Jag skulle dock säga att det handlar mer om missförstånd och en oförmåga att kommunicera. Visst, de är vänner och detta leder till romantik. Men varför måste det gå genom att de inte kommunicerar? Jag avskyr det. Det är en simpel berättelse utan egentligen några överraskningar. Genom hela boken så väntar man bara på vad som hände för 2 år sedan som nu gjort att de inte pratar längre. Och det är ett antiklimax man får efter att ha tvingat sig igenom boken. Jag gillar inte heller hur mycket skam som läggs på Poppy för att hon inte kan bestämma sig för om hon vill vara med Alex. Och att hon inte planerar sitt liv i minsta detalj som han gör. Det är okej att inte veta exakt hur du vill ha ditt liv. Och han skamlägger henne för något han borde acceptera som hennes vän. Om han tycker att det är så himla hemskt, varför fortsätter han umgås med henne? Och i slutändan så ligger det på henne att ta beslut att ändra sig för att han ska acceptera henne. Det är bara lamt. Jag tror istället att boken hade mått bra av alternerade POV från både Poppy och Alex. Om man sett honom vänta på henne och sedan hur hon blir förvånad över att han inte är ute och dejtar. Det hade varit roligare. Men istället så får vi endast hennes syn på allting och jag tycker faktiskt att det begränsar berättelsen väldigt mycket. Den får även minus för att den använder sig av det här tropet med ett hotellrum med en säng och istället för att de ska sova där tillsammans så ska de vara så kyska. Det är bara fel. Ge läsaren vad vi vill ha. Sen har vi historiska romanvinnaren Malibu Rising av Taylor Jenkins Reid. Och det här, jag vet att folk känner väldigt olika för Taylor Jenkins Reid, men jag tycker om henne. Hon går från klarhet till klarhet i sitt skrivande. Och den här boken kan inte bli annat än S-tier. Den slutar aldrig vara intressant. Även om den hoppar mellan olika berättarröster och tider. Jag vill bara ha mer. Och det jag gillade med den, hur den börjar som en klassisk kärleksberättelse. Allting är romantiskt och alla är unga och vackra och möter sitt livs kärlek. Och det är bara toppen. De är rika och vältränade och de har allting de vill ha. Men sen kommer det upp saker och jag gillade verkligen hur det finns flera lager. Hur alla bara är människor. Det spelar ingen roll om vi är rika eller fattiga, vältränade, tjocka, var vi bor. Vi har alla liknande problem som vi måste arbeta med.
Så på utsidan kan de rika, kända och vackras liv se så underbara ut. Men det finns en massa skit även där. Och de kommer inte undan med problemen som kommer med att vara människa. Och det tilltalade mig väldigt mycket. Det är även så mycket vackra meningar som man bara kan njuta av. Vacker prosa, det är aldrig fel. Sen har vi Young Adult-vinnaren. Mitt namn är Firekeeper. Den här boken är rätt svår att bedöma. Jag tycker ändå att B känns rätt för den. På många sätt så påminner den mig om Golden Boy av Abigail Tartelin. Golden Boy lyfter upp intersexualitet och vad det innebär. Det är mycket information som ska hjälpa läsaren att förstå vad det är, samtidigt som det är blandat med en väldigt stark berättelse. Mitt namn är Firekeeper är en deckarberättelse som samtidigt lär läsaren mer om urinvånare i USA. Väldigt mycket det positiva men också mycket av det negativa. Och båda berättelserna känns väldigt mycket som faktaböcker på det här sättet. Det är även vissa saker som känns lite inkastade bara för att fånga läsaren. Inte för att det egentligen behövs eller funkar i berättelsen. Kärleksberättelsen är en sådan del. Och den gör att den känns väldigt Twilight i vissa stunder. Vilket gör att man blir förvirrad av vad det är som är huvudfokus i berättelsen. Är det en kärleksberättelse? Är det en deckare? Ett drama om urinvånare? Den kastar in en hel del olika saker. Och lite känns det som att den vill tilltala många olika sorters läsare genom att göra så här. Den har även en av mina största röda flaggor för böcker som känns feministiska och har en kvinnlig huvudperson som ändå är väldigt aktiv. Och det är att hon egentligen inte har några kvinnliga vänner och alla kvinnor som hon möter är för feminina och de gillar att vara med sina pojkvänner och de vägrar hon att lära sig namnen på, utan hon ger dem smeknamn istället för att komma ihåg namnen. Det är lite så här pick me-vibbar eller jag är inte som alla andra tjejer. Vilket också är något som ger Twilight-känsla. Överlag ändå så är det en spännande bok och unik i det att den handlar om urinvånare och utspelar sig på deras plan. Vilket jag inte sett mycket böcker som gör. Inte böcker som får vara liksom deckare och romantik på det här sättet. Och jag vill gärna ha mer böcker som den här. Sen har vi skräckvinnaren The Final Girl Support Group av Grady Hendrix. Som de flesta böcker det här året så var det här en okej berättelse. Men inte mycket mer. Se. Jag gillar mer gore i mina skräckböcker. Se Mats Strandberg som ett perfekt exempel på detta. Och den här var överlag svag på skräck. Jag behöver inte splatter, men de flesta Final Girls från filmer som kommer från splatterfilmer. Så det skulle kännas logiskt tycker jag att ha det i en sån här bok. Det var mer en thriller än skräck. Och visst, vi skulle kunna ha en diskussion om skillnaden mellan thriller och skräck. Men det får vara en annan dag. Den svagaste biten av boken är huvudpersonen Lynette och hennes berättelse, vilket är synd för det är större delen av boken. Det är så tråkigt att allting kretsar kring henne istället för att ge olika syn på flera Final Girls och hur de lever och hanterar farliga situationer. Jag tycker även att det var trist att Lynette var ensam så många gånger. Hon är i en grupp med en massa Final Girls men ingen tror henne eller vill arbeta tillsammans för att bli av med hotet. De hjälper till lite i perioder men oftast så är det bara Lynette och det verkar handla mer om ifall allting faktiskt är verkligt, om hennes inre demoner som förstör hennes liv. Det finns en massa potential för den här boken att bli riktigt bra. Men istället för att gå på djupet med vad det innebär att vara en final girl så blev det mest bara yta. Det fanns guldkorn i boken men för mycket missar för att ge den ett högre betyg.
Humorvinnaren Broken in the best possible way av Jenny Lawson. Det här var mest bara jobbigt. Det är 2 stora fel med den här boken som gjorde det nästintill omöjligt att gilla den. Nummer 1. Det finns ingen tydlig röd tråd genom boken. Vad är meningen med den? Vad vill den säga? Boken är som en massa små noveller om Jennys liv, men samtidigt känns det som att den vill säga något större, att den vill koppla ihop allting, men det funkar inte. Och de olika delarna känns inte särskilt tydliga. Hon verkar försöka få det att handla om att det är okej att vara annorlunda och konstig. Men det känns mer som en guide i att vara gift. Men inte det heller, för hon har så många tips som går emot varandra. Ljug, var ärlig, var glöms, kom ihåg saker. Ska det vara humor att hon skiftar på det sättet? Nummer 2. Om man någonsin följt med en kompis till en gruppträff där man inte känner en enda person och får sitta och lyssna på interna skämt hela kvällen, då förstår man hur det är att läsa den här boken när man inte har någon aning om vem Jenny Lawson är. Jag förstod att det var en massa skämt, att det var tydligt att det skulle vara skämt överallt. Men jag skrattade nästan ingenting. Kanske kan det vara kul att läsa detta berättelser i en blogg. Men som i en bok så faller det så platt. Young Adult Fantasy-vinnaren Rule of Wolves av Leigh Bardugo. Förtjänar den här boken C-tier? Egentligen inte. Den borde kanske egentligen vara F. Men karaktärerna gör att jag lägger den här ändå. Visst, jag erkänner mig subjektiv i min åsikt. Men kom igen, allting i den här listan är subjektivt. Vad förväntar du dig? Första boken, King of Scars, den var riktigt rolig ändå. För lång, den också, men den funkade bättre. Den här blev faktiskt seg genom stora delar. Och även där den inte var seg så var den konstig. Det är så många karaktärer som bara kastas in och har en egen miniberättelse inuti den stora berättelsen som då bara stannar till och sedan startar igen när alla är tillbaka på sina platser. Så mycket cameos av karaktärer från andra böcker utan någon egentlig anledning förutom att de ville säga hej, minns du mig? Och sedan var de borta igen. Handlingen är inte heller tydlig. Jag vet inte ens hur man ska förklara det som händer i boken och hur det på riktigt hänger ihop med varandra. Och karaktärerna, de tvingas vara korkade och inte alls som sig själva för att vissa saker ska kunna liksom fortsätta. Men jag gillar hur Bardugo skriver. Hon gör kul karaktärer med kemi. Jag önskar bara att boken hade varit mer tight. Då hade den funkat så mycket bättre. För de saker jag gillade var toppen. Men det var långa perioder mellan dem som jag bara önskade att någon skulle ha tvingat henne att ta bort saker. Sen har vi faktavinnaren, Antropocen. Mitt betyg är 5 stjärnor av John Green. Det är hur man skriver en novellsamling. Ja, utan tvekan. Det är egna unika berättelser, men de knyts alla ihop genom hans rankning i Antropocenen. Det är så smart! Och den här boken fick mig faktiskt att uppskatta John Green på ett sätt som jag inte gjort förut. Jag fastnade aldrig för hans ungdomsböcker, men här kom han nära på ett sätt som jag verkligen uppskattade. Han öppnade upp om sitt liv på ett sätt som var väldigt tillgängligt. I en novellsamling så är det sällan man gillar varje berättelse. Några står ut mer än andra. Vissa är man inte intresserad alls av. Många var riktigt bra. Några var för USA-centrerade för att jag skulle kunna förstå och uppskatta dem så som de var menade att uppskattas. Om jag aldrig hört talas om en plats, då blir det logiskt svårt att förstå det känslomässiga bandet till platsen. Jag får liksom ingen nostalgi eller något sånt. Det är bara en gullig berättelse, men inget mer.
Och jag skippade även de 2 fotbollsberättelserna. Jag vet att John älskar fotboll, så jag var beredd på att något sådant skulle komma. Men det intresserar mig inte. Jag kan inte ens låtsas vara intresserad av fotboll, så det var inte ens värt att försöka. Men det fanns berättelser jag blev lite känslosam av. Som berättelsen om fågeln som var helt ensam och inspelningen av kvittret som saknade en partner. Och även de mer filosofiska novellerna passade självklart mig. Jag har svårt att ogilla filosofiska funderingar. Sen har vi biografivinnaren Crying in H-Mart av Michelle Zauner. Det här är ett D. Jag är väldigt ledsen att jag inte gillar den här, för den såg jag fram emot så mycket. Jag gillade premissen. En kvinna som försöker tyda sin relation till sin mamma som dött genom deras band till mat, och specifikt koreansk mat. Det här handlar inte om att jag vill gotta mig i detaljer om någons sorg. Men om man skriver en bok som ska handla om relationen till hennes mor och sedan så är det mer om hur olika maträtter tillagas, då känns det lite som att man inte får det man lovats. Det var ett sådant otroligt fokus på mat. Långa paragrafer som beskrev hur olika maträtter och hur de tillagades, hur de såg ut, var de köpte ingredienserna, och det bara fortsatte. Det var så matrelaterat. Jag hade kunnat varit mer nöjd med det om det knutits mer till relationerna. Mer förklarats varför hon berättar så detaljerat om varje måltid. Liksom mer känslor runt det. Och visst, jag har aldrig förlorat en förälder och jag är inte en invandrare, så jag kan inte förstå de delarna av berättelsen helt. Kanske att de som känner igen sig där kan känna mer för boken. Men jag har läst en massa biografier som handlar om sådant jag aldrig upplevt. Större delen av biografierna som skrivs är sådant jag aldrig upplevt. Och det är sällan det som stoppar mig från att gilla en bok. Vad jag tänker är att boken hade passat perfekt som några korta noveller. För vissa berättelser är riktigt bra. De hade kunnat plockats ut och getts ut själva. Men större delen av boken känns för personlig, som att den inte var färdig eller som att den inte var tänkt att ges ut. Att det var som när hemliga böcker publiceras efter att en författare har dött. Den känns liksom ofärdig. Men får andra ut bra saker från den så är det toppen. Men den kom inte hela vägen för mig. Poesivinnaren The Hill We Climb av Amanda Gorman. Och jag tänker att den här hamnar på B-nivå. Men jag är faktiskt förvirrad över den. Det är egentligen ingen poesibok. Det är egentligen bara invigningstalet från när Joe Biden blev president i USA. Jag läste den sedan flera gånger om. Sökte sedan på Google för att se om jag hade fått fel text. Eftersom jag tänkte, en kort dikt kan väl inte ha vunnit. Det måste vara fler dikter än bara en. Men nej, det är bara den här dikten. Så det är rätt intressant också att det var liksom bara en dikt som vann. Jag förstår dock varför den vann. Inte för att den var bäst, även om den är bra. Utan på grund av när den först lästes högt och den uppmärksamhet som både dikten och poeten fick. Men hela Goodreads Choice Awards är ju en tävling i popularitet, så vem är förvånad? Har dock inte så mycket mer att säga om själva dikten. Den är värd att läsa, eller bara gå in på YouTube och lyssna på Amanda Gorman som läser den. Det är cirka 9 minuter tror jag. Du har den tiden. Debutvinnaren The Spanish Love Deception av Elena Armas. Jag tycker egentligen inte att det här är en bra bok. Det går inte att säga att det här är en bra bok. Men samtidigt så flög boken bara förbi. Den är så otroligt lättläst. Det är svårt att lägga ifrån sig den. Och därför får den C som nästan allting annat det här året. Samtidigt så var den så jobbig. För större delen av boken består av en kvinna som är kåt dygnet runt för en man som knappt rör henne, säger inte många ord alls och verkar inte vilja visa känslor. Seriöst,
Han kommer in i ett rum och hon blöter ner byxorna. Hon måste röra vid hans fasta muskler som känns som att de är som marmor. Och hon kan knappt stå upp efter det. Det är så fascinerande hur hon ska vara en vuxen kvinna som inte klarar av att vara i samma rum som en man hon är attraherad av utan att smälta. Varenda sida är bara hur hon trånar, men samtidigt säger hon till sig själv att usch, fy, vad äcklig han är, jag kan inte gilla någon som honom. Det är rätt fascinerande. Så hela boken så väntar vi på att hon ska erkänna hur hon känner. För vi vet vad han känner, även om boken försöker lura oss att det inte alls är så. Men det är en sån dålig lögn att jag inte ens förstår hur huvudpersonen inte såg igenom det heller. Och sen kommer det sängar som skakas så hårt. Jag minns inte hur många sidor det var, men från att de blir ihop i slutet så slutar de inte ha sex. De går från att nästan inte ha rört vid varandra till att slita av varandra kläderna och använda ett mycket mer färgat språk än genom hela boken. Boken har även vibbar av Stolthet och fördom. Han är en sjukt rik man vars kropp är skapt av gudarna, där varje muskel är stenhård. Och han tar med henne på en skolträff där han ska säljas till högstbjudande och ber henne köpa honom så han inte måste umgås med andra personer. Och hon är sur för att han var lite snäsig mot henne när de först träffades. Och sedan hatar hon honom, men låter honom ändå vara hennes dejt på en resa till Spanien för att träffa hennes familj. Precis som i Stolthet och fördom. Science fiction-vinnaren Project Hail Mary av Andy Weir. Detta är en svår bok att placera. För för vissa delar inom den så är den S-tier. Och det erkänner jag. Men samtidigt så är den så långt ner för mig att jag måste låta den hamna i mitten. Den får bara se som allt annat. Detta känns som en sådan bok folk kan bli sura på för att man inte ser hur briljant den är. Jag förstår varför folk gillar den. Vetenskapen bakom den, all forskning som är så in i detalj, den är välskriven. Och så som jag har förstått det så stämmer den också. Vetenskapen är det inga fel i. Men det är inte vetenskapen som får mig att sänka boken. Det är att jag hade svårt att fastna för själva berättelsen. Huvudpersonen irriterade mig. Att han var lite av en Mary Sue nästan. Han hade forskat inom ett område och sen arbetat som lärare på ett mellanstadie tror jag det var. Men han kan så otroligt mycket inom olika forskningsområden. Han är supersmart på ett sätt som jag inte vet om jag sett någon människa vara. Så trots att vetenskapen och alla steg den tar känns logisk så är han ologisk. Boken känns också mer som en vetenskaplig text eller en filosofisk text skriven ur en vetenskaplig synvinkel. Vad skulle hända om? Det är så fokuserat på allt det vetenskapliga att känslorna faller bort. Även scener som borde vara känslomässigt starka är så fokuserade på att förklara hur allting hänger ihop och fungerar att känslorna bara glöms bort. Men visst, det är en kompetent bok. Den har ett mål och den tar sig hela vägen dit med bravur. Men de saker som jag vill ha från en roman saknades. Den mänskliga faktorn. Så där har vi dem. Ett rätt ljummet år. Många böcker jag knappt ens kommer ihåg längre. Temat för i år är inte supertydligt heller. En del om relationer, men egentligen ingenting som sticker ut. Tack för mig! Ha en bra dag!